världens största flygövning ska nu ske över våra huvuden i slutet av maj och i början av juni med USA i spetsen. Ska vi tillåta det? Merparten av befolkningen har egentligen inte en aning om vad som pågår i Norrbotten eller Västerbotten. Jag tänker inte på döden eller så, utan jag tänker på kampen och vad vi kan göra. Alla ska vi ju dö. Det var 300 000 i Minsk. Oj. 300 000 var det. Och när var det? 82. Nej till kärnvapen i öst och väst. Ja till nedrustning och fred. 8 kärnvapenbestyckade ubåtar patrullerar ständigt runt hela den här kontinenten. På en kvarts varsel ska man kunna avlossa sin missil. Hon är en typisk västerbottning. Alltså av den här skolan som de här västerbottens författarna. Väldigt stark personlighet. Alltså Agnetas historia är ju så intressant med hur hon var denna hemmafru där uppe i norr. Och sen vad inträffar med en människa som blir alltså... Jag upptäcker världen. Jag börjar nästan gråta nu när jag tänker på det. För det var så starkt. Jag sätter upp affischen om Vietnam. Det gjorde jag. Alltså det var min... Ja, det var min start. Jag menar att vi är i en förkrigsperiod. Jag är 80 år gammal och det är inte, jag säger det inte för att skryta. Men jag säger det för att jag har levat och jag har sett. Jag är så ursinnig och vi måste bli ursinniga. Vi måste förstå att det här handlar om krig. K-R-I-G blir krig och det måste vi inse om inte detta upphör.